Ja, välkomna ni alla som sitter hemma. Vi har ju uppmanats att hålla oss hemma så mycket som möjligt. En del klarar det bättre än andra. Men jag tror absolut det viktigaste som finns är att ha rutiner. Och att både röra på sig, äta rätt och försöka se till att man ändå sysselsätter sig. Då har jag bjudit in Micke Angres. Och dessutom har jag också bjudit in Patrik Olofsson här. Som ska visa lite rörelse, Micke, som man kan göra hemma. Ja. För det går att göra väldigt mycket hemma. Absolut. Det är ju, vi har lärt oss att tvätta händerna och hålla distans till varandra. Och så där. Men rörelse är lika viktigt idag som tidigare. Och många gym är stängda, så det är bra att fortsätta träna. Exakt. Kan vi upprepa det Stefan Brandt sa, att man ska inte träna för hårt i dessa tider? Precis. Och det är väl egentligen, tycker jag, gäller alltid också. Träna lagom. Ät bra. Sov ordentligt. Liksom, det är den mixen som skapar... Mm. resultat av träningen i alla lägen. Mm. Och kanske än viktigare idag då, för att hålla det sig där frisk. Är viktigt för immunförsvaret. Men ska vi börja och visa lite rörelse? Lite övningar, precis. Tänkte vi börja med en knäböj. Enklaste sättet är att vi har en stol bakom oss. Och Patrik bara sätter sig ner på stolen. Kommer upp igen. Så tänker jag att rumpan strävar bakåt. Vi håller en rak rygg. Knän och tårfötter går i samma linje, så vi pressar ut knät knäna lite. Knät över tån, helt precis, enkelt. Knä i linje med tå. Mm. Vill man belasta den här lite mer, som för Patriks skull här nu då, kan vi ta en ryggsäck, packa med lämplig vikt, och så gör vi samma sak här. Knäböj. Och hur många gånger? Repetitioner. Jag tänker med i grunden då 15 repetitioner. Upprepa det 2 till 3 gånger. Mm. 15 gånger 2 eller 3. Ja, ja. Bra grund. Så. Nästa övning tänkte visa. Det är bara vanliga klassiska armhävningar. En enklare variant av dem. Det är att vi höjer upp dem. Vi jobbar inte från golvet. Man skulle kunna välja att jobba på knä här som många gör också. Mm. Men jag tycker om den här när man får jobba i det här läget istället. Hela kroppen måste kopplas på och spänna. Vill man göra den tyngre så är det som vanligt att till gå exempel ner komma golvet. Ner på golvet på eller successivt jobba sig ner. Och det är samma sak där, 15 eller? 15 stycken också, okay. Eller vad man klarar av såklart. Och så 2 till 3 repetitioner. 2 till 3. Mm. Nästa övning tänkte jag visa. Det är en dragövning för ryggen. Greppar väskan precis, fäller fram höften. Samma fina raka rygg som i knäböj och armhävningar. Vad kan man göra för fel här? Det är att man svankar, eller? Ja, precis. Alltså försöka hålla en rak linje genom ryggen. En naturlig svank, naturlig kurvatur. Och sträva efter ett ordentligt nyp här mellan skulderbladen. Och om man inte orkar så där mycket så är det bara att försöka anpassa det. Då plockar vi ut lite. Mm. Jag har lagt ner halva bokföringen och lite böcker och så här i nu. Bra, och det är samma sak där. Ungefär så många man orkar, upp till 15 kanske. Upp mot 15 repetitioner, precis. Mm. Klarar man fler, då lägger man på lite mera vikt i väskan. Mm. Klarar man inte 15, plockar vi bort lite. Mm. Tänkte jag visa ytterligare en övning här för bålen. Och Patrik kan få komma ner på golvet. Sitter ner, lutar sig lite lätt tillbaka så vi får en anspänning i bålen, kormuskulaturen. Mm. Och sen kommer vi bara rotera här, från sida till sida. Så och det där kan jag intyga, det är svårare än vad det ser ut. Ja, det ser ju väldigt lätt ut. Här skulle man ju också, för Patrik kanske är lätt, nu vet jag inte om det kanske blir för tungt med den här väskan, men här kan vi också lägga på en belastning för de som behöver det. Det där är rätt tungt, Patrik. Yeah. Ja, så att det går att hitta sätt att öka sin träning, helt enkelt. Det går att göra väldigt mycket hemma, och det här är ju bara... några exempel. Och det där var magmusklerna. Magmuskler, precis. Så här långt nu med knäböjen har vi jobbat lår, rumpa, bålen, armhävningarna, bröst, axlar, triceps, bål där också. Dragen, så vi hade ryggen, men bålen här med. Och sen så då en rotation också. Så vi har jobbat i flera olika rörelseplan och belastat kroppen. Och det är väl det där att immunförsvaret öppnar ett fönster när man tränar för hårt. Ja, ja. Eller när man tränar hårt. Ja. Och det ska man inte ha vidöppet just nu, utan det är lagom träning. Utan lagom träning, precis. Alltså hålla igång. Rörelse är medicin, det predikar jag ju alltid om. Och den medicinen funkar även nu. Jag tänker också så här att många, som jag jobbar med i vanliga fall med depression och ångest och så vidare, säkert ännu jobbigare nu, och flera som känner av den här stressen. Liksom. Mm. Att komma ut, röra på sig,
Det sänker stressnivåerna och det får oss att må bättre. Vad gör ni nu? Ni är båda tränare. Det är många som tränar med coach via nätet. Ja, men vi har ju fått ställa om naturligtvis. Lyft upp vår online-träning. Skapa träning utomhus och träna över nätet där också personligt. För det går ju verkligen att göra det om man inte känner att man vill vara helt ensam. Du har ju också de här viktiga listorna för rutiner. Ska vi titta lite grann på en sån lista? Det här är ju hur en dag ska se ut, att man verkligen håller sig till rutiner. Exakt. Klockan får ju gå till jobbet, då menar vi inte att man egentligen går till jobbet. Nej, exakt. För de som nu jobbar hemifrån så har vi ju öppnat ett fönster faktiskt till att gå till jobbet. Normalt sett så sitter vi i bilen eller åker tunnelbana, tåg. Idag sitter vi hemma. Men att ta den tiden, eller hälften av den tiden som vi normalt har, att faktiskt gå ut på en promenad. Gå till jobbet innan du sätter dig hemma framför skrivbordet eller matbordet. Och då är det kanske en halvtimme räcker med lite rask promenad om man kan göra det. Ja, precis. Och sen är det frukost. Kommer in, äter en bra frukost. Mm. Du har lite exempel, havregryns. Vi ska visa det. Havregrynsgröten är en specialitet. Havregrynsgröten är min klassiker. Ja. Med lite färska bär eller färska frysta bär och mandelsmör i min traditionella. Vi kan gå in på vad du har för tips på maten. Ja, och sen efter frukost sätter vi oss ner och jobbar, precis som vi hade gjort i normala fall. Jobba på ett tag, tar en rörelsepaus som mellanmål. Vad är det då, rörelsepaus? Ja, men rörelsepaus. Egentligen bara komma upp. Vi kan använda stolen, göra 10 stycken knäböj vid den. Sådär. Bara sätta igång, få igång lite rörelse. Gör att vi blir piggare, kreativare och kan jobba bättre. Och så får vi oss lite ny energi i det där läget också. I mellanset. Och sen då, vad är det dags för sen? Sen ju precis, jobba vidare ett tag. Dags för friskvårdstimmen. Många företag i vanliga fall har sin lunchträning och sådär. Idag så sitter vi som sagt hemma, så att ta den här tiden, gör de här övningarna till exempel. Där kan man lägga dem. Där kan man lägga dem, exakt. Och nu har jag skrivit friskvårdstimmen, men kollar vi på klockan så är det inte en timmes träning, utan jag tänker med 20, 30, kanske max 45 minuter. Och som sagt, bara få in rörelse igen där. Och sen finns det de som kanske tycker att i det här soliga vädret så tar man med sin lunchlåda och sätter sig ute. Sätter ute, andas, få in frisk luft. Och som jag sa, egentligen andas. Jag skulle kanske betona det egentligen. Ta några djupa andetag och kom ner i någon form av lugn. Sen är det dags att jobba. Sen jobbar vi ett tag igen. Precis som på förmiddagen så har vi nästa mellanmål och en liten rörelsepaus. Den här gången, om vi gjorde knäböj förra gången, så kanske vi bara ställer oss och rullar lite axlar till exempel. Får igång cirkulationen i överkroppen. Det spelar ingen stor roll vad vi gör. Det viktiga är att vi gör någonting. Och sen så går man hem från jobbet. Det egentligen handlar om att man går en promenad. Om man tar vi inte en liten promenad igen, precis. Kommer hem, äter middagen. Och sen tycker jag också så här, på kvällen nu, skärma av. Det är, jag vet själv, man sitter hemma, eller vi sitter hemma. TVn är ju verkligen på hela tiden nu och man matas med alla... Coronapaus kanske en del behöver ha också. Coronapaus, precis. Så skärma av, kom ner i varv, andas återigen och prata, umgås med familjen. Och umgås kan man faktiskt också göra över nätet med bild och så vidare. Så det har ju många upptäckt nu. Ska vi titta lite grann på den lista du har på lite mattips? Frukost, du nämnde havregrynsgröt. Exakt. Blåbär och mandelsmör eller jordnötssmör vet jag att du har sagt tidigare också. Precis. Ja, precis. Det är min klassiska frukost som är... Som man blir mätt av. Som man blir mätt av, står sig på länge och ger bra energi. Mellis, äppelskivor. Skiva lite äpple, strö lite kanel över och även där har jag mandelsmöret. Jag älskar mandelsmör. Det är lite fett ihop med bra frukt. Fettsyror i mandelsmöret och faktiskt bra med protein och vitaminer och sådär också. Lunchen. Enkelt tänker jag bara här och egentligen samma sak vid middagen sen. Att en portion av protein, kolhydrater och grönsaker. Och när jag säger en portion i det här läget så tänker jag så enkelt som att en portion kan vara en knuten näve. Eller en öppen handflata. Och det kan vara kyckling, fisk eller också kan det vara bönor om man inte äter. Ja, exakt. En handflata kycklingfilé, ungefär den storleken. Vi slänger på lite quinoa kanske då, med en knytnäve som är kolhydrater. Där. Och sen så grönsaker. Fyll tallriken med grönsaker, resten. Kryddor är ju en sån viktig grej för att det ska bli gott Absolut. Att äta. Absolut. Det är precis. Kryddor kan ju göra underverk.
Och så är det mellis igen. Du är mycket för de här mellanmålen. För det är för att man inte ska tappa blodsocker. Ja, hålla jämn nivå i energi och liksom pigg och energisk över dagen. Keso, bär och hackade nötter. Ja, protein i keson framförallt. Bären, inte så mycket energi men vitaminer, antioxidanter. De hackade nötterna, precis som mandelsmöret ovan. Bra fettsyror och en del protein också. Och sen är middagen samma princip helt enkelt. Exakt. Vad bra. Vi lägger ut det här så man kan gå och titta på det här. För jag tror det här är viktigare än vad man tror om man ska hålla, och det ska hålla länge. Också. Och det lär bli ganska länge nu. Det verkar ju tyvärr så. Tack så mycket. Och vi kan väl upprepa då att Mickes tidigare övningar, tabat och allt möjligt annat som jag bland annat har praktiserat jättemycket, det kan man gå ut och titta på vår Facebook. Tack båda två för att ni kom. Tack själv. Vi ska prata vidare om någonting som det kommer bli väldigt mycket av, spår många och har redan kommit, nämligen fästingar ända upp i Norrland, därför att det har varit en sån mild vinter. Fästingar, dessa konstiga djur som kan bära så väldigt farlig smitta, nämligen TBE. Nu är det så att i dessa tider så har vi så många negativa budskap. Det positiva med det här är att man kan vaccinera sig mot TBE, men ni ska få höra en historia om vad det handlar om när man får det.